Jag kom in i den här processen i februari 2018 kan man säga. Då hade Not Quite precis fått reda på att bruket var till salu. Och stod liksom med den frågan, så här, vad gör vi nu? Och jag hade då jobbat några år med lite liknande processer kring befintliga byggnader, kulturarvsbyggnader. Där man har dels en utmaning med en byggnad men också en sorts process med människor som är verksamma där. Och hur man kan lotsa båda de sakerna framåt. Så då blev jag inbjuden hit för att hålla en liten workshop tillsammans med medlemmar i Not Quite. För att bara undersöka den frågan. Vad betyder den här platsen för er? Så. Där blev det väldigt tydligt, eller det kom ett väldigt tydligt svar att man vill vara verksam här, man vill vara på den här platsen. Så det blev liksom starten i hela projektet. Man hade också kunnat säga att nej, men det är inte så viktigt för oss, vi kan hitta en ny lokal i Åmål eller Bengtsfors, eller det finns ju tomma lokaler överallt här. Men det var inte det svaret som kom. Så det var spännande för mig så är det intressant. Både med den processen men också som arkitekt att jobba med den här typen av byggnader, den här typen av miljöer. Det finns ju massa frågor i det som är spännande. Hur man tar tillvara och utvecklar en plats som är på det här sättet. Både för att det är en kreativ miljö, det är en plats som har liksom en tydlig konstnärsdriven atmosfär och karaktär och har blivit där den har blivit på grund av det. Men också för att den har så här unika industrihistoriska kvaliteter, unika arkitektoniska kvaliteter. Så det är ju det är en fråga som är liksom relevant på flera nivåer. Både för Not Quite här lokalt men också ur ett nationellt perspektiv eller kanske internationellt perspektiv också. Hur man jobbar med platser som står inför utmaningar och kanske specifikt då att det är en plats på landsbygden. Det är en plats som inte ligger i stan. För att förutsättningarna hade sett helt annorlunda ut om det här hade varit i Göteborg eller Stockholm. Även om vi hade haft konsten och vi hade haft en industribyggnad så hade det varit en helt annan process som man hade fått jobba med då eller kunnat jobba med då. Här är det väldigt påtagligt att det är liksom frånvaron av ekonomin som är det som sätter ramarna väldigt mycket. Både egentligen, alltså det möjliggör saker, det försvårar såklart också vissa saker. Men hade det här legat centralt i något centralt urbant läge, då hade det för länge sedan varit omvandlat till någonting annat. För att det, eller så hade det varit rivet, för att man hade velat använda marken till någonting annat. Men här har inte riktigt funnits det omvandlingstrycket, utan det har ju stått här. Och det har ju också gett en öppning för Not Quite att ha ytor. Men samtidigt då, när man börjar titta på så här, bruket är till salu, Not Quite skulle vilja hitta en lösning på att få vara kvar här och kanske vara med och ägare. Hur gör man det då när det inte finns några pengar? För att Not Quite har ingen stark ekonomi. Det finns ingenting i det som genererar pengar och inkomster på det sättet. Det finns ingenting som skulle kunna finansiera ett fastighetsköp egentligen. Utan där kräver det att man samverkar med andra. Eller att man hittar ett upplägg som gör det möjligt. Så där var ju lite en kärnfråga tidigt. Så här, hur skulle en sån modell kunna se ut? Så samtidigt då så påbörjades den här miljöutredningen som Marcus nämnde tidigare. Och den har liksom legat och processat, vilket har gett alltihopa ganska mycket tid. Det har gett tid att tänka efter. Och sen ledde det fram till att under hösten 2019 så satte vi ihop en större projektansökan till Västra Götalandsregionen. För att göra ett större projekt av det utifrån den här viljan att faktiskt skapa en ny affärsmodell som gör det möjligt att ta över fastigheten och värna både det Not Quite gör här men också skapa möjligheter för andra verksamheter och liksom småskaligt entreprenörskap och sådär, att liksom främja det mer. Det som har hänt här på bruket i Fengersfors, det har ju också smittat av sig på orten runt omkring. Att det har liksom haft en massa positiva effekter, folk flyttar hit, det ser helt annorlunda ut här än på andra liksom små orter runt omkring. Så det gör ju också att frågan blir relevant för många. Hur får man till det där? Hur får man det att hända? Det är lite som en ödesfråga i vår tid på något sätt. Hur får man till hållbara platser? Hur jobbar man med platser på landsbygden som alltid på något sätt, eller länge nu i alla fall i Sverige, har stått i skuggan av den ekonomiska utvecklingen som har drivits av andra krafter? Men knäckfrågan då var ju sådär, hur skulle man kunna finansiera ett köp?
Den kom ju upp väldigt tidigt. Och när jag tittade på fastigheten, det fanns ett prospekt från nuvarande ägare som redogör ganska tydligt för alla siffror, hit och dit, storlekar, hyresintäkter och så vidare. Då kunde man ju se att köpa fastigheten är, man ska inte säga att det är en lönsam affär, men det är i alla fall ingen jättestor risk i det, för att den bär sig ekonomiskt. Utmaningen handlar snarare om att komma över tröskeln, att få kapitalet som gör att man kommer dit. Och det satte igång en tanke om att, ja, men, borde man inte kunna ta tillvara på den här konstnärliga kraften som något Quiet har och på något sätt mobilisera den för att få många andra att skicka in lite pengar. Så här, pengar måste ju ändå finnas. Det finns många som gillar det här, många som skulle kunna ge en liten slant. Så om vi bara får tillräckligt många gör det, så skulle man kunna få ihop det som behövs då, som kontantinsats. Så den tanken var lite startskottet för den här kampanjen som vi sjösatte innan sommaren, som vi kallar för 10 000 bitars pusslet. Om vi tänker att det är 10 000 bitar och varje bit är värd 100 kronor, ja, men då har man 1 miljon. Och det skulle kanske räcka någonstans där för att klara av det här då. Så då utformade vi det tillsammans med konstnärer på något Quiet som ett faktiskt pussel som är både digitalt och fysiskt. Och det här pusslet har en bild som från början var helt dold i den digitala versionen. Och sen varje gång någon går in och donerar, då kan man donera från 200 kronor uppåt. Då tänds det upp som en liten pixel i det pusslet. Och den där lilla pixeln man tände upp, den kan man också då få som tack för sitt bidrag. När det gäller då att titta på hur en faktisk ägarmodell skulle kunna se ut för bruket, så Där undersöker vi just nu flera olika scenarion, så det har inte helt landat. Men vi tror ju att det på något sätt ska bygga på att man är flera parter som går in i det här tillsammans. Inriktningen som man har haft från början är att det ska vara ett aktiebolag med begränsad vinstutdelning, där något Quiet är en delägare. Och där har man också sagt tydligt från något Quiet att man vill vara en minoritetsägare, så att man har, att alla parter är minoritetsägare, så att man bestämmer tillsammans, så att man inte får en stark aktör som sätter agendan. Och då handlar det också om att hitta vilka mer intressenter finns det. Så att nu har vi en dialog då med andra företagare här på bruket. Vi pratar med Åmåls kommun. Ja, det är väl de då. Och så titta på hur ser deras intresse ut. Hur skulle det kunna fungera tillsammans? På något sätt så har vi väl landat i att det här är en så stor plats. Det är så många byggnader, det är så mycket allting. Så att det bygger på någonstans på att bryta ner det i fler mindre enheter, fler mindre delar. Och det stämmer också ganska väl överens med hela den här grundtanken som har funnits i liksom konceptet den nya bruksorten. Om man pratar om en bruksort så definieras den ju väldigt mycket av att det är en stor aktör som äger allting. Det är en verksamhet, det är en fabrik, det är en brukspatron, det är en by, en bruksaffär där man köper allting. Allt är liksom som bara en enhet. Och hela tanken om hur det där blir mer resilient är att det behöver brytas upp i många, många fler små. Eller det har det redan gjort, kan man säga här. Men att fortsätta vidare med det tankesättet talar ju för att det inte ska bli liksom att vi ska skapa en ny ägare som tar hand om allt, utan att det på något sätt behöver vara ett samspel mellan olika ägare och intressenter och så. Och det känns också rimligt när man tittar på hur stort det är. Och det är också en miljö som har ganska, dels är den väldigt olika. Vissa byggnader är i bra skick och fungerande skick. Andra delar, som där vi står nu, har ju väldigt höga kulturhistoriska värden. Men är ganska svåra att använda. Skulle också vara väldigt kostsamma att göra ordning för mer kommersiella eller liksom den typen av verksamheter. Så där har man ju också utmaningar. Och det är mycket det mitt arbete handlar om nu, kan man väl säga. Att försöka formulera det där. Försöka formulera en sorts strategi för platsen. Och också, ja, det hänger hela tiden ihop då med ekonomin. Hur kalkylen ser ut.